Hallå där! Välkommen till Matologi. Dagens lektion heter... Min smak. Smaken är som baken, så brukar man säga. Smaken är alltså subjektiv. Din smak är din smak, min smak är min smak. Mm. Och så är det. Men hur fungerar smaken? Idag ska vi alltså tala om våra smak, men också hur smaksinnet fungerar. Mm. Och smaksinnet ger dig viktig information om det du stoppar i munnen. Och den informationen berättar sen för dig om du ska svälja och vara mm, eller spotta ut och vara blä. Mm. Kolla på min tunga, Edith. Ja, en massa små prickar. Precis, och de där prickarna, de heter tungpapillerna. Och de är utspridda på hela ytan på din tunga då. Och det är de som kallas för smaklökar. Okej, så ja. det är inte på grund av den där vitlökssåsen i din falafelrulle som du luktar lök i munnen? Nej, verkligen. Men man skulle kunna tro det. Jag är bäst på skämt. Okej, vi ska fokusera i alla fall nu. Alltså, smaklökar har ingenting med lök att göra. Utan i de där små prickarna på tungan, papillerna, så sitter det smaklökar. In i smaklökarna så finns det särskilda celler som känner av och läser av smakerna. Mm. Och de kallas alltså smakreceptorceller. Alltså celler som motar smaker. Några smaklökar finns även i munhålan och i svalget. Och namnet smaklök beror på att cellerna är ordnade ungefär som skalen i en lök. Varje prick på din tunga innehåller alltså mellan 5000 till 10 000 smaklökar. Och varje smaklök består också av 50 till 70 av de här smakcellerna. Och det är ju någonting helt sjukt häftigt. Och det är det faktiskt. Häftigt. Men en sak som du, Carlos, inte kanske visste var att med alla de här tusentals smaklökarna så kan du endast känna 5 grundsmaker. Mm? Alltså, sött. Det där är honung. Är det sött? Mm. Ja. Det var sött. Gott. Mm. Salt. Det här är salt. Ja, då skippar det. Syrligt. Har vi syrligt? Citron. Beskt. Kaffe. Mm, väldigt beskt. Och umami. Mm-hmm. Mm. Det är liksom mycket smak. Ja. Ja. Mm. Mm. Och såklart så kan vi också förnimma konsistens i munnen och på tungan. Mm. Okej, okay. Så alltså om vi jämför då luktsinnet så kan skilja på en väldigt stor rad liksom på olika lukter. Så egentligen smaksinnet, det är inte lika liksom imponerande. Nej. Om man jämför dem med luktsinnet. Men okej, okay. Om väntar nu, om vi säger så här, liksom, men varför säger vi då liksom att någonting smakar vanilj eller att någonting smakar lök då? Mm, precis, och det är egentligen fel att vi säger att det just smakar lök eller vanilj. Mm. Men jag, det är lite svårt att hänga med ändå liksom. Men kan du inte förklara lite mer så att jag förstår? Ja, ja. Lugn och fin. Häng med. Alltså, hos människor så arbetar våra sinnen tillsammans. Så med smaksinnet arbetar definitivt luktsinnet jättemycket. Mm. Men även känselsinnet och synet till viss del. För att tillsammans i vår hjärna skapa den fullständiga smakupplevelsen. En fullständig, okej, okay. Men vad, nej, du får förklara, vad menar du? Det är faktiskt supersvårt att särskilja vad som är lukt, alltså aroma, och vad som är smak. Och vad som kanske är någonting synet har bidragit till. Hmm, okej. Okay. Så alltså när man säger till exempel, ah, det här smakar gott, eller liksom, det här smakar äckligt. Det är bara som man säger liksom. Ja, och sen är det också så att sanningen är att de här olika sinnesförnimmelserna processas in i vår hjärna, liksom brrr. Och säger en massa olika saker till vår hjärna. Men sen så beror det också på att vems hjärna det är. Alltså det beror på din kön, din ålder, din kultur, vilken bakgrund du har, dina erfarenheter. Och allt det här påverkar hur du uppfattar de olika sinnesförnimmelserna. Okej. Okay. Så till exempel, om jag skulle ta ett äpple då. Mm. Och så jag tittar på det, jag håller det i handen och känner och liksom doftar på det. Och sen så smakar jag på det. Ja. Och så säger jag, men det här smakar ju äpple. Då är det egentligen flera liksom olika sinnen som är involverade och säger att det här smakar och att det liksom luktar på det här sättet. Men också att det beror liksom på vem jag är och vad det jag liksom bär med mig sen innan också då. Ja, precis så, Carlos. Hur gillar du det du gör och det jag gör? Mm, kolla här. Så här är det. Alltså typ, alla gillar ju sött. Mm. Men varför är det så? Jo, men så här är det. Det var det första vi lärde oss som små bebisar. Aha.
Ja. Alltså vi kanske inte ihåg det, men det var just genom liksom bröstmjölken och mjölkersättning vi fick på nappflaska som vi liksom började uppskatta och gilla den söta smaken. Det var det allra första och det var det vi älskade också när vi var små bebisar. Mm. Mm. Jo, men alltså nu när du säger det så, alltså komjölk och havremjölk är ju också sådär lite sött och gott. Det kan vi ju känna nu också. Precis, så är det. Och sen har vi också det salta smaket och det är någonting som kommer lite senare. Men det är oftast någonting som alla gillar just för att salt det förstärker både smak och liksom andra aromer. Mm. Beska däremot, det är ju någonting som vi ofta reagerar lite så negativt för. Ja. Och vet du vad? Det finns en faktiskt en ganska enkel evolutionär förklaring till varför det är så. Mm. Och det är så för att när vi levde som grottmänniskor så då var liksom många växter och bär och frukt och sånt som vi liksom åt som vi inte riktigt kände till. Så det som var giftigt smakar beskt, alltså toxiner betyder gifter. De har oftast en beska till sig. Och då blir vi liksom automatiskt sådär, beska, för att vi inte ska dö. Nej, men jag tänker också så här att är det, liksom, det finns ju väldigt många saker som är beska som är väldigt gott. I alla fall när man blir vuxen och att man gillar att uppskatta dem. Jo, men det är så. Och alltså, vi kan faktiskt träna vår smak att gilla beska. Alltså, jag tänker så här, kaffe. Du gillar kaffe. Absolut. Mörk choklad. Öl. Sen, när ni är tillräckligt gamla. Och sen så, alltså med andra smaker är det också så. Man kan faktiskt träna sin smak att tycka om sånt som man inte har tyckt om innan. Alltså, bara för att du inte gillar någonting idag betyder inte att du kommer aldrig att gilla det. Du kan träna det om du vill. Ja, jag tänker också att syrligt är ju en sån grej också. Som liten så kanske man inte gillar syrliga saker, man liksom vill inte ha det. Men det är också någonting man läser som vuxen, eller desto äldre man blir. Och idag så kanske vi liksom tycker om citron, vi kanske tycker om syra godisar. Och då har man liksom anpassat sig och börjat gilla det. Exakt så. Mm. Sen har vi också en sista där, umami. Det är alltså den sista av de här fem grundsmakerna då. Mm. Vad är det? Ja, alltså umami är ett japanskt ord. Och på japanska så betyder det god smak. Okay. Det säger inte så mycket, va? Ja, vi vet. Men okej, umami är liksom det där köttiga. Mm. Det där liksom runda. Det där som finns i kött, såklart. I buljong. Det finns i champinjoner. Det finns i soltorkade tomater. I vanliga tomater. Sojasås. Mm. Och så vidare. Mm. Ja, men det är saker som är så här. Det smakar liksom väldigt gott. Ja, men mycket som du sa innan. Ja, men vad händer liksom i hjärnan då? Liksom när vi blir sugen på någonting, något som börjar smaka liksom och lukta på ett specifikt sätt. Ja, men det där är en superbra fråga. Och en tumregel är så här, att man kan säga att man blir mindre sugen på typ vad som helst när man är mätt. Och man blir mer sugen på någonting när man är hungrig. Mm. Och sen så funkar ju hjärnan så också att om din kropp behöver något specifikt, till exempel så här vitaminer eller järn eller någonting, så då kan liksom din hjärna säga till dig att sug efter någonting som ger dig det du har behov för. Men hjärnan kan också säga till dig så här, jag vill ha socker, om du till exempel är trött eller om du är ledsen. För socker ger kroppen snabb energi, men det är bara en plåster. Och problemet är egentligen mycket större. Okej, okay. Jag tycker så här, det har varit rätt så mycket information nu, va? Så det kan ni säkert hålla med om. Men ska vi nöja oss med det här än så länge? Ja, det tycker jag. Och jag tror att ni tycker det med. Det här är ju ändå första lektionen bara. Precis. Dagens ord är... subjektiv. Smaklökarna sitter på tungans papiller. Men en smak är något mycket mer än så. Din smak formas efter dina gener. Men lika så efter dina vanor, din kultur, i förhållande till dina vänner och din familj, men även dina smakerfarenheter och kunskap. Din smak är helt din, alltså den är subjektiv. Subjektiva upplevelser får sin prägel av hur just den personen som gör något uppfattar det. Idag ska ni få laga burgare på gula ärtor i köket. Va? Vadå? Nu har du sagt någonting fel. Alltså vadå, burgare på ärtor? Ja, det sa jag. Jaha, men fast det gör man väl ändå inte? Jo, men det gör man faktiskt. Eller man kan göra det.
För vi kan lura våra hjärnor att tro att det är riktiga burgare, alltså burgare på kött. Jaså? Mm. Men vadå, hur lurar vi hjärnan på det sättet? Ja, men om vi då tar de här ärtburgarna och gör dem så lika en vanlig burgare som möjligt, alltså liksom vi bidrar till smakhelheten, vi tänker på hur vi kryddar den, hur vi tillagar den, hur den serveras, allt det här, om vi gör allt precis som vanligt, så till slut så kommer våra hjärnor att tro att det är en vanlig burgare. Jaha, okej. Jag tror jag fattar det. Alltså, våra hjärnor kommer liksom att tro att, eller det kommer signalera att vi gillar det, för att det är gott och att det smakar liksom som att det skulle vara en vanlig liksom hamburgare då. Ja, men that's it. Du har hajat det helt rätt. Okej, nice. Men vadå? Kan man liksom göra så här med vilken typ av mat som helst? Ja, men så gott som. Och det finns faktiskt massa experiment som är gjorts på oss människor. Att om vi bara liksom gör allt rätt och lurar våra hjärnor till att tro någonting, så kan vi faktiskt till slut tro att det är så. Ja, men du vet vad, jag har ett exempel på det. Shoot. Ja, men jag var på bio med två av mina kompisar. Ja. Och så var de hungriga, så det var liksom min tur att betala. Mm. Så jag gick fram till kassan och så sa jag, vi beställde två korvar för det var det de hade liksom. Ja, ja. Och så sa personen bakom kassan då att, nej men vi har bara vegetariska korvar liksom, är det okej? Okay? Ja. Så tänkte jag, ja men vi köper det, jag är ju vegetarian. Så tänkte jag, varför inte liksom. Så köpte jag det och så gick jag tillbaka till mina kompisar och så fick de korvarna och så sa jag liksom, jag sa ingenting. Ja, och vad hände sen då? Nej men, ingenting. Alltså, ingenting hände och det var det jag tyckte liksom var så roligt också. De bara åt det och liksom var nöjda med det. Är det sant? Ja. Men alltså, de märkte inget alltså, ingenting? Nej, alltså ingenting. Och egentligen, det var först efter att vi hade liksom kollat på filmen och vi hade kommit ut som jag frågade liksom, ja men bra, alltså, vad smakade korven bra liksom, tyckte ni om den? Och de svarade liksom, ja det var jättegott liksom, var som vanligt liksom. Ja. Ja. Och vad sa du sen? Ja men sen så, jag skrattade lite grann och sa, och tittade på dem. Och så berättade jag för dem att liksom, det inte var en vanlig korv utan det var faktiskt en vegetarisk. Och så sa jag till dem men att jag tyckte att det var så himla roligt och så kul att de inte märkte av någonting faktiskt. Blev de sura på dig då? Nej men inte alls. Alltså, jag tror att de tyckte att det var liksom väldigt häftigt med det. Och också lite häftigt att de inte fattade att det liksom inte var vanliga korvar. Ja, och vet du vad jag tror att det kan bero på? Det är liksom det här att ni var på bio, same old. Ni var med ett gäng, de var trygga, de var med dig. Mm. Det liksom doftar så här bio, det doftar lite korv, det doftar lite popcorn. Så hjärnan är redan förberedd att okej, men det är det här vanliga. Att om ni brukar äta popcorn eller hotdogs eller whatever, så vet de liksom att nu ska det komma. Mm. Sen när de fick det, och det såg ut som vanligt också. Och du är bara servera, för de litar ju på dig. Du är deras kompis. Mm. Ja, men då bara hjärnan, okej. Och inga konstigheter. Ja, men så var det verkligen. Och alltså, allting stämde ju, som du sa liksom. Och de var ju inte heller liksom uppmärksammare på liksom, situationen. Eller att någonting skulle vara annorlunda då. Mm. Och det är egentligen lite så smaksinnet fungerar. Att det är en väldigt stor liksom, en blandning av olika saker och omständigheter som gör att, liksom, att det påverkar smaker och sinnena på det sättet. Men nu tycker jag att ni ska hoppa in i köket och försöka lura era hjärnor och se hur bra det går. Precis. Ska du fräsa på liksom några riktigt bra vanliga eller vegetariska hamburgare? Ja, vi får se vad det blir. Men det blir i alla fall burgare på ärtor. Och det ska smaka... Burgare. Ja, och det ska bli det vanliga, va? Det blir det. Ses snart. Ha det bra. Ha det kul. Där ja. Första matologilektionen håller på att ta slut. Och vi hoppas verkligen att ni har haft det kul. Har ni det? Vi har i alla fall haft det kul. Eller hur, Carlos? Absolut. Jag har liksom inte kunnat släppa det här, hela den här grejen med smaklökarna. Tycker det är väldigt roligt liksom. Du, kan inte du titta på min tunga igen? Jag tycker om det, men jag tror att det är bra så. Naja, men jag tycker att, alltså jag är jätteglad för din del att du är så taggad. För det är superintressant. Och det är liksom fantastiskt att tänka att du smakar på ditt sätt, jag smakar på mitt sätt och alla ni smakar på ert sätt. Mm. Och jag tänker det är klart att vi liksom alla gillar nästan samma grejer också. Mm. Så måste det vara. Ja, men alltså precis så är det. Alltså vissa saker kan vi ju nästan utgå ifrån att vi alla gillar. Mm. Till exempel så pizza och kanelbulle. Alltså, för det är sådana saker som här i Sverige anses allmänt att vara gott. Sen så finns det ju såklart de som inte gillar det, men det är liksom allmänt accepterat att det är gott. Mm. Och det är precis sådana saker som påverkar oss. Alltså liksom bland annat var vi är och vad vi har lärt oss. Mm. Jag blir ändå lite nyfiken då, men du då Edith,
Du är ju burkvinna, men du också från Finland då, liksom. Alltså, hur smakar en kanelbulle för dig då? Tycker du också att det är lika gott som alla andra här i Sverige? Ja, men precis. Och det är ju en bra fråga. Och det kan vi ta sen på vår lunchpaus. Det vi kan lära oss av dagens lektion, det är just att smaksinnet och ens egna smak är 1. Detta är väldigt personligt. Och 2. Att smaken beror på väldigt många olika omständigheter. Såsom kultur, situation, det kan vara kön, det kan vara erfarenheter, det kan vara känslor och det kan vara ens ålder och så vidare. Och sen ska vi inte heller glömma att det vi smakar är egentligen bara 5 grundsmaker. Alltså sött, salt, syrligt, beskt och umami. Och allt det andra som vi säger att vi smakar är egentligen en kombination av andra sinnen. Och framförallt luktsinnet, som är liksom smaksinnets bästa polare. Så att när vi säger att någonting smakar kanelbulle, så är det egentligen bara det söta vita sockret vi känner i smaken. Och allt det andra, alltså så här kanel och kardemumma, det är kryddor. Och det är någonting som vi egentligen känner tack vare luktsinnet när vi doftar. Men också när vi har det i munnen, för att luktsinnet funkar också in i munnen. Precis. Och vet ni vad? Ett bra sätt att testa det här, det är faktiskt när man är förkyld. För när man är förkyld så smakar ju nästan ingenting alls. Och det är egentligen det enda man kan smaka, det är då grundsmakerna. Alltså sött, salt, sur, besk och umami. Det är så himla tråkigt att vara förkyld och liksom att behöva äta mat. Man känner ju bara grundsmakerna. Man vill liksom, inte. Nej, man känner inte de här kryddorna och kanelen och det liksom. Men nu när ni ska avsluta den här lektionen tillsammans med era klasskompisar och era lärare, så tänker vi att vi vill att ni ska tänka på er egen smak. Varför tror ni att ni gillar det ni gör? Och varför är ni sugna på det ni är sugna på just nu? Och alltså, jag tycker i alla fall att det är superintressant att komma på de sådana saker, liksom hur hjärnan funkar. Det är så jäkla ballt det där. Ja, verkligen. Jag håller också med. Jag tycker om det. Så... Ja, men vi hoppas väl att ni liksom har fått något riktigt bra insikter kring det här. Och att, men också kring de som sitter bredvid er. Alltså hur det här påverkar er också. Verkligen. Och nästa matologilektion ska handla om hur maten produceras. Precis, och exakt. Och så här, ni kan redan nu förbereda er till nästa gång och fråga er själva. Var kommer maten ifrån och den maten som produceras? Och hur kom den dit? Precis. Då ska vi säga tack för denna gången. Ha det bäst nu. Hej då. Ciao.